Hej, jag heter Daniel Nordbo och nu står vi här på Arena Storklinten där etapp 3 och 4 på O-ringen i Boden 2013 kommer gå av stapeln. Nu ska vi ut och prova lite hur terrängen ser ut, springa lite och ta lite fina bilder. Jag är utbildad tränare och jobbar nu som skidtränare i Älvsbyn på ett gymnasium där vi har både orientering, skidorientering och längdskidor. Och har fått i uppdrag att nu skriva i 3 nummer vid O-ringen-tidningen lite träningstips om vad som kommer för att kunna förbereda sig på bästa sätt för O-ringen i Boden. Jag är uppvuxen här i Norrbotten och känner till terrängen ganska bra och hoppas kunna hjälpa er på vägen i er träning. Nu väntar en höst, vinter och en vår av träning innan O-ringen drar igång. Och det är ju dags att börja förbereda sig redan nu om man vill prestera på hög nivå. Och vad som väntas är att det är ganska tufft terräng. Det är ganska kuperat. Ofta högt blåbärsris och tunga, höga knälyft. Så att man bör ju kanske tänka på att träna upp sin uthållighet i låren och benen. Och börja redan nu. Att träna varierat är ju ett bra sätt att göra detta på. Vi vet ju att hjärtat till exempel har ju inga ögon utan man kan träna upp det på andra sätt än löpning. Så att cykla, åka på mycket skidor, rodd, all möjlig uthållighetsträning är ju bra för att förbättra sina chanser att prestera här i Boden. Rent tekniskt vad som väntar så är det ju ganska detaljfattigt tror jag mot hur många är van vid i södra Sverige. Däremot på höjderna kan det vara lite mer detaljerat. Men mellan bergen är det ofta viktigare att hålla riktningen och kunna ta sig så fort som möjligt genom detaljfattiga områden. Ja, det är verkligen fin terräng här. Man är ganska lättsprunget och lite kuperat, men riktigt fint. Förväntningarna inför det här besöket var ju höga och de infrias verkligen. Terrängen är fantastisk, det är lättlöpt, kuperat men ändå liksom gammal, fin skog. Urskog som man kan säga. Här är då toppen på Storklinten. Arenan ser man ju där nere. Riktigt fin terräng. Så nu är vi bara hemma och träna. Kalle Grenemark här, O-ringen i sommar i Boden. Välkomna hit.